Idag är det dags. Jag ska äntligen sy klart den här blusen. Och om det är någon av er som sitter och undrar nu, vad fan snackar hon om? Så gå in och kolla på min förra vlogg innan du kollar på den här vloggen. Jag fastnade ju lite senast när det kom till de här snörena som ska sitta längs med framsidan på blusen. Jag försökte ju göra dem i samma tyg som resten av blusen, men det blev inte bra och jag har inte så mycket tyg kvar. Så jag har ju kommit fram till att jag får ta från ett annat tyg och bara göra banden av det tyget istället. Men jag tror att det kommer liksom bli bra. Jag tror inte man kommer ens se någon skillnad. Här är tyget som jag kommer använda istället. Det här är bara ett gammalt lakan. Så nu har jag ju liksom så det räcker och blir över till att göra mycket bredare band. För problemet var ju det att banden blev så pass tunna att jag inte kunde vända dem ut och in sen. Men jag vet inte riktigt hur pass breda jag ska göra dem. Om jag kanske ska köra på typ 5 cm så kan det nog bli bra. Först behöver jag dock klippa av kanten här. Jag är lite stressad idag faktiskt. För just nu är klockan nästan 1. Jag hade egentligen velat börja på det här tidigare idag. Men jag hade massa annat som jag behövde spela in nu under förmiddagen. Som jag liksom precis blir färdig med. Jag håller alla tummar och tår att jag hinner bli färdig idag. Men det är inte så jättemycket kvar så jag borde bli det. Jag har den här kritan, de här är fan skitbra. Jag blir väldigt positivt överraskad. Men jag kommer markera, vad sa jag, 6 cm. Så jag markerar det så här längs med. Så att jag liksom kan se exakt var jag ska klippa. Jag skulle ha stryk det här innan jag gjorde det, men jag är lite lat. Jag orkar inte. Så jag har gjort markeringar ganska nära varandra så att jag bara så här kan klippa enkelt så här. Jag är inte jättenoga för att jag ska ju så här se ihop dem. Så det är inte så jättenoga hur de, alltså hur den är klippt. Så länge det liksom är lika brett överallt. Så med det här som jag nu har klippt ut så himla fint här, så ska jag göra samma som jag gjorde med de andra banden som jag försökt göra. Jag ska vika den så här på mitten. Och så nålar. Och så ska jag bara så här nåla den hela vägen. Så att den liksom sitter ihop. Jag kommer göra precis som jag gjorde med de andra banden. Jag kommer mäta ut 22 cm. Så kommer jag bara så här klippa rakt över. Och så använder jag den här som mall. För jag ser ändå i princip ingenting med den linjalen. Och så klipper jag rakt över. Jag behöver 8 stycken. Så vi har 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och så tar vi den sista. 8. På ena sidan av de här så kommer jag bara sy en rak söm rakt över så att de är stängda på ena sidan. Nu är det ju sanningens ögonblick här för att se om det här går sin väg eller inte. Jag tror jag behöver ta hjälp bara så här av en penna. Och liksom så försöka putta igenom tyget lite i taget. Men det här funkar. Yay! Alltså det enda är ju att banden blir liksom ganska tjocka. Vilket jag inte helt älskar hur det ser ut. Men man kanske inte tänker på det sen när allt är färdigt. Okej, nu är vi nära. Nu är vi nära! Okej, nu har jag fått igenom hela.
Så här blir den. Väldigt tjock. Ja, vi får se vad jag tycker om den när det är färdigt. Så jag behöver bara göra det här jätteroliga momentet på alla de här sju. Som ni kan se så är de väldigt så här liksom puffiga och inte så raka. Så jag ska faktiskt gå över med strykjärnet så att de liksom är platta. Så det blir lättare att placera ut dem. Den här biten som jag klippte ut. Som skulle vara liksom det som är... Wow! Det biten som skulle liksom vara runt om. Som skulle bli så här liksom peplum. Den är inte tillräckligt lång. Jag vet inte riktigt hur jag tänkte där. Så, jag vet inte riktigt hur jag tänkte. Jag tänkte inte. Jag har bara den här biten kvar. Och det räcker ju liksom så här till en framsida. Men inte mer. Och här är biten som jag klippte ut som jag tänkte skulle räcka till hela. Man ska ju liksom, alltså jag behöver ju mer tyg än liksom vad som syns här också för att man ska såhär ruffla den liksom. Och ja, det går ju inte så bra. Så jag vet inte riktigt hur fan jag ska lösa det här. Det var typ såhär den viktigaste delen som jag skulle ha, alltså tänkt på att jag behövde ha mycket mer tyg än vad jag tänkte. Jag försöker få det här att kanske lösas. Alltså jag har så himla lite tyg kvar så jag vet inte om det går. Alltså så är jag blå på mig själv att jag inte tänkte på detta. Om jag gör den lite kortare än tänkt så tror jag att det går. Och så istället för att ha en hel som jag liksom syr ihop så har jag tre delar. Men vi är inte här i tutorialen än. För det vi ska göra nu är den här så här facing-grejen som liksom ska vara framme vid kragen. Och den behöver jag göra genom att rita själv en stencil med hjälp av mönstret. Så det ska vara liksom en del som är det här. Och sen en del som är så här. Jag kommer ta hjälp av fönstret och så har jag så här tejpat fast mönstret på fönstret. Och sen ett papper ovanpå så att jag liksom kan rita rätt. Så jag kommer följa kanterna här som redan är alltså ytterst. Och de är ju rätt redan. Så där behöver jag inte direkt mäta någonting. Men frågan är hur långt ut... Alltså hur bred jag ska låta den här vara. Typ 4 cm kanske. Så sätter jag en markering på ganska många ställen. På 4 cm så att jag kan rita ihop det senare. Eftersom det är runt. Så det är lite svårt att få det korrekt. Ska vi se. Så att jag gör hela vägen. Och sen så ska jag göra samma sak hela vägen ner. Liksom. Så att jag får hela den här... frambiten. Så här blir det enkelt. Här börjar jag använda lingolen. Och sen här så får jag bara koppla samman så här liksom. Och så ska jag göra samma sak på baksidan också. Ska jag ta ner det här bara. Ta bort här utan att ta sönder det. Så hänger jag upp baksidan istället här. Och så sätter vi ett papper ovanpå den också så att jag kan kalkera här också. Så samma sak här. Här blir det ju enkelt att följa kanten runt om här. Och så kör vi linjalen här igen. Alltså gud, man ser ju verkligen ingenting med den här linjalen. 4 cm här också. Så att den också blir lika bred som den andra. Och så connectar vi alla märkena jag har gjort. Sådär. Och tar vi ner den också. Så har vi framsidan här, baksidan här. Dessa ska jag bara klippa ut. Så baksidan. Och sen det här blir framsidan. Så jag har lagt ut de här mallarna så här. Jag nålar fast dem för att då är det lättare så att tyget liksom håller sig där det är. Och mallarna håller sig där det är. Här har jag lagt typ så här
inte riktigt en halv centimeter utanför. Men här går väl lite mer utrymme, för här ska jag sy ihop dem sen. Så ska jag klippa liksom runt om. Och samma sak med den här. Jag har vikt tyget här också, så att den här liksom sitter ihop när jag viker ut den. Jag ska visa er när jag klippt ut den här, så att ni kan se. Sådär. Så här, jag ska visa er. Ta bort det här. Så om jag viker ut den här så är den liksom så här. Men så har jag inte gjort med denna, för att denna ska vara två stycken separata. Så ni kommer att se här att nu när jag har liksom klippt den här så blir det liksom två separata sådana här. Det vi ska göra nu när de här tre bitarna är utklippta, det är att vi ska nåla fast de två frambitarna på liksom nackbiten. Så här. Så att det liksom sitter ihop så här. Jag vet inte hur lätt det är att se. Det är en vit bakgrund också, så det är inte det bästa. Och så ska man sy rakt sen där och där. Nu när de här sitter ihop så ska jag sy zigzag runt hela kanten. Men inte på här insidan. För vi ska ändå sy fast den här i blusen sen. Nu ska vi pinna på den här front-grejen och blusen. Ser är jättesur. Hon sitter här och tittar arg på mig för att hon låg i min kontorstol. Jag behöver liksom sitta där. Så jag gick fram till henne och så här klappade henne väldigt mycket. Och det tycker inte hon om hon liksom inte vill. Så då blev hon jättesur och gick därifrån. Så hon är skitsur på mig att jag har tagit hennes stol som inte är hennes stol. Den här ska i alla fall nålas fast nu. Den är på rätt sida. Och sen rätt sida mot rätt sida liksom. Rätt sida mot rätt sida. Och så ska man pinna på den här runt om hela. Och så då den sömmen som är här bredvid sömmen som är här. Och det är liksom så man vet att man så här har placerat den rätt. Så det är liksom lättare också att fästa den runt hela. För då kan man utgå ifrån att det är rätt placering i alla fall. Så här blir det. Jag har nålat fast den överallt. Så att hela den här frontgrejen sitter fast runt hela. Okej, jag bara skojar. Jag har missat hela den här sidan. Hur fan glömde jag det? Men ja. Ni ser hur det ska bli gjort i alla fall. Jag får ta en liten paus här i mitt lilla projekt. För nu har hon hoppat upp här igen. Och hon vill så himla gärna ligga i min stol. När jag gick och hämtade denna så då hoppade hon ner. För att den här påsen var väldigt spännande. Men ni ska få en liten haul på lite sygrejer som jag har köpt. Så jag har beställt från Ohlsons tyger. Och jag har haft en del saker som jag har känt att jag har saknat. För att jag är ju bara så här nybörjare på syfronten. Det här är första plagget jag syr. Som säkert märks för att allting går åt helvete. Så det första vi har är en sax. Jag har ju hört det från alla som är liksom så här syexperter. Att en sax till tyg måste man ha. Och därför har jag köpt en jättedyr sax. För att tygsaxar är svindyrt. Sen så har vi en liten sån här söt påse med lite grejer. Jag har köpt en förpackning med jeansnålar till symaskinen då. För att jeanstyg är ju mycket tjockare. Så det behövs en annan slags nål för att sy jeans. Sen så köpte jag den här spetsen. Så här ser den ut. Jag minns inte riktigt hur långt jag köpte. Jag köpte typ några meter. Jag älskar spets. Jag tycker det är så himla fint. Sen så passade jag även på att köpa två olika trådar. Den här är mer typ så här mörkblå. Jag skulle egentligen köpa jeans tråd. Men det var slut. Så jag tog den här istället för att jag behöver i alla fall den här nyansen för nästa projekt som jag ska sy. Och sen så köpte jag även en så här stor rulle med vit tråd. För vit tråd är ju väldigt
universalt. Man kan ju använda det till mycket. Och sen så köpte jag tyg också. Och jag köpte jeanstyg. Och min tanke med det här jeanstyget är att jag ska sy en likadan blus som den jag håller på med nu. För jag har sett så många så här... Nu kommer jag inte ihåg vad märket heter, men det är inspirerat av det märket i alla fall. Och det är blusar i den här stilen som vi håller på att sy. Och jag har sett det typ överallt och jag tycker det är så sjukt snyggt. Så jag vill också ha en sån. Så tanken är att jag ska sy en sån själv. Men jag är bara lite osäker på hur det ska gå. Nu var inte det här jeanstyget så himla tjockt utan det var faktiskt ganska tungt. Så jag tror faktiskt det är möjligt att göra på exakt samma sätt som jag har gjort med denna blusen. För jag var lite orolig att om det var väldigt tjockt så kan det bli svårt att göra liksom alla så här ruffles liksom. För att det blir väldigt mycket tyg på ett och samma ställe och det ser konstigt ut om det inte är ett så här jätteflowigt tyg. Men jag tror att det kan bli bra även med jeanstyg. Och jag köpte 2 meter av det här så jag har liksom gott om tyg. Men det var allt som jag köpte och det blev sammanlagt 915 kronor för allting. Tyget kostade 270, spetsen kostade, jag köpte 5 meter det stod här, kostade 60 kronor. Saxen kostade 349, nålarna kostade 89, den stora tråden kostade 99 och den lilla tråden kostade 48. Så nu fortsätter vi på blusen igen. Jag måste sätta fast banden innan jag ser fast den. Nej, ja, sen märkte du. Oh, gud, hon tog på nålarna. Skar du dig? Va? Du måste vara försiktig. Du kan inte bara ta på allt man ser. Nej, men banden ska sättas fast här emellan. Så jag ska lägga ut den här så att den är rak. Så att jag kan få fast banden här ordentligt. Jag har banden redo här. Så ska man liksom stoppa in dem under. Frågan är bara åt vilket håll. För att hennes band är ju liksom... Alltså de ser likadana ut på båda sidorna. Så där spelar liksom ingen roll hur hon sätter fast. Så jag måste bara se vad hon gör sen. Eller okej. Okay. Det blir på det hållet. Så jag så här drar igenom banden. Så måste jag sätta om säkerhetsnålarna här lite bara. Så att de sitter rätt sen. Alltså det känns ju dock som att det typ är lite mycket. Med 4 snörer. Så här blir det när alla banden är på. Så de är liksom fast nålade så här. Med alltså själva största delen av blusen här. Och sen emellan har vi bandet och sen då ovanpå den här frontgrejen. Och så har jag gjort så med alla. Och så sitter de liksom med samma mellanrum alla. Jag är bara lite orolig att det typ så här kommer att bli lite mycket med typ 4 stycken. Men vi testar. Och om jag tycker det ser för mycket ut i slutet så då nästa jag gör. Så kanske jag bara kör på 3 band. Men vi får se. Och nu så ska man sy det här. Bara vanlig raksöm runt hela så här. Runt. Så att allt sitter ihop. Den är på. Och nu är liksom den här kanten som är här innan. Den ska man klippa. Så man ska göra typ så här små jack i den. Så att man liksom lättare kan vända den sen. Jävlar vad skarpt den här saxen var. Det var absolut skillnad på... På den här om vanlig sax faktiskt. Alltså jag vet inte riktigt om man skulle göra det här överallt. Eller om det bara var där uppe. De här kanterna ska man i alla fall sy på varandra. Jag känner ju typ att jag behöver nåla det om det ska bli rätt. Så man ska sy här. Och sen samma sak på andra sidan. Och sen där det var så här kanter. Alltså typ här. Då skulle man klippa av. Den. Och om vi då vänder
den här ut och in nu. Eller, vi vänder den på rätt håll menar jag. Så, vi ska se. Jag ska bara få rätt på kanten här. Så, ser det ut så här. Alltså jag är lite så här, jag tycker typ... Alltså det känns ju typ som det här sitter lite löst. Men jag ska stryka det. Så att typ blir det mer där, så ska vi se hur det ser ut. Vill du äta den? Ja. Oj! Vi kan äta nu, jag ska bara stryka det här. Men Sebbe, käften nu! Så nu har jag... Så jag tänker att jag tar på mig den bara för då är det lättare att se. Inte så bra med den här tjocka tröjan under, men ja. Så ser man liksom inte den där liningen. Och jag tror att den mer hamnar på plats sen också när jag syr fast nästa del. Men ja, man ska ju så här knyta de här banden. Och det är det här jag oroar mig eftersom att de är ganska tjocka. De sitter ganska tätt. Att det typ blir för mycket. Men alltså ännu en gång. Det är sån tur att jag inte gick efter måtten. Alltså storleksmåtten på hemsidan. För ja. De stämde inte. Så här blir det liksom när man har knutit den. Men det kanske inte ser så dumt ut ändå. Jag vet inte. Men det får bli en liten middagspaus. Här är kvällsmaten. Det är kålpudding. Jag har vegetarisk och så har jag potatis till. Och sås. Och gurka och lingon. Och sen här är Sebbes. Han har så här skurit upp den jättemycket. Som en liten bebis. Det är för att det ska bli varmt i mikron. Ja. Och den är gjord av kött. Ja, nya killen går ju till Moa. Connection spelmässigt på hotellet. Vi har sett färdigt avsnittet av Paradise Hotel. Och jag är alldeles strax klar här med en rad på temperaturfilten. Jag ligger efter med typ 3 veckor. Så jag behöver verkligen fokusera på att virka så fort jag... för chansen. Okej, sista. Sådär. Så nu så kan vi fortsätta med blusen. Vi ska ta oss an de här sista bitarna. Och det här blir liksom så här full on improvisering. För att jag har ju fuckat upp lite. Men... vi ska försöka fixa det. Jag ska i alla fall börja med att bara så här zigzacka... Ja, det gör vi. Hej då, love you. Bitch. Han har inte annars så här noise cancelling. Hallå. Men i alla fall, zigzacka runt alla kanter. Det jag tänkte göra nu när alla kanterna är zigzackade, det är att jag tänker att jag ska sy en raksöm längs toppen så här. Längs alla bitar. Så alla 3 här uppe så här. Och jag ska ha raksöm så. Och jag brukar alltid köra typ på 0 på längden. Men nu kommer jag köra typ 4-5 så att det blir så här långa styng. Var den här jag menar också som jag ändrar på, jag glömde säga det, att jag satte den här på 4 istället för att ha den mellan typ 2 och 3 som jag haft innan. Och då blev typ också den så här automatiskt lite så här, ja, ruffled som ni ser. Och det är liksom det här vi vill komma åt, att det blir så här vågigt liksom. Och jag har även lämnat tråd här i slutet så att jag kan, ja, man dra åt den ännu mer. Ja. Ni ser. Nu är det så jävla mörkt igen. Jag ska försöka fixa en lampa här snart. Egentligen så är det ju lättast att bara göra en sån här. Som är liksom tillräckligt bred för att kunna sys på liksom runt hela nedandelen här.
Men jag fuckade upp lite. Alltså nu har jag 3 delar. Så jag har liksom en bakdel. Och sen har jag varsin del till framsidan. Så det jag måste bara hålla koll på är att liksom varje del är tillräckligt lång för att kunna sättas fast. Och varje del som den ska sättas fast på. Så liksom, jag kan heller inte rinka den allt för mycket. För då blir den för kort. Det behöver bara så här veta något så när att det kommer gå. Så baksidan är okej. Så behöver jag bara kolla framsidan. För att jag ska nämligen sy ihop de här 3 sidorna nu. Och då stoppar jag liksom min frihet att kunna ändra storleken på varje del. Så alla bitar är okej. Och då ska jag sy ihop de här delarna. Ska vi bara se. Jag börjar med bakdelen. Så där är ju liksom ingen rätt eller fel sida direkt på den här. På var sida av den långa så kommer jag nåla fast en av de korta sidorna. Så här så ska ni få se vad jag har gjort. Här har jag nålat så här. Så att den sidan liksom sitter fast där. Och samma sak här. Nålat så att den sätts fast där. Och nu ska jag sy raksöm här över. Och här över. Nu sitter hela fast så här. Så ska jag bara försöka sprida ut de här rufflesen lite jämnt så att det inte ser konstigt ut. Och det som är viktigt nu när jag ska sy på det här på blusen är att de här sömmarna som är liksom här på kanterna, att de sitter på sömmarna som är på kanterna på blusen. För att annars kommer det se jättekonstigt ut. Och det är ju någonting som jag inte hade behövt tänka på om jag hade liksom hela den här biten från början. Så ska vi pinna ihop allt det här på rätt håll bara. Vi har rätsidan uppåt mot mig på båda hållen. Och så ska vi pinna fast dem. Det blev inte rätt. Oh my god. Nej, men så här måste det ju bli. Så här. Nu har vi rätt. För om jag syr där då och sen släpper ner den så blir det så. Ja, där har vi det. Och så då att de här sömmarna hamnar precis på varandra. Så att det inte ser konstigt ut sen. Det är också typ så här lättare att nåla fast den sen. Så här, för då vet man liksom på ett ungefär hur man ska sätta fast den här. För att den är ju liksom längre än den andra sidan. Ni ska få se lite bättre här hur jag satt fast det. Men jag har nålat hela vägen runt om så här. Så sen när jag har sytt här så kommer jag liksom vika ner den så. Så är allt liksom på rätt sida. Men jag ska sy en raksöm hela vägen här. Och som jag lärde mig när jag gjorde fel. Att sy antingen på sömmen som redan är här på den här ruffle-grejen. Eller längre ner. Men aldrig ovanför. För då kommer man se den här sömmen även på denna sidan. Sista delen här. Och nu måste jag göra en liten fuling också. För jag tänkte inte. Jag använder inte huvudet. Här. Jag får bara så här pyttelite vika in kanten. Och nåla fast. Och sen bara sy där. Och så får det vara skitsamma att den är lite kortare än där uppe. Men jag kan liksom inte göra något annat. För att jag använde inte huvudet. Och sen så ska jag bara nåla in så här 1 cm också här nere. För att sen sy raksöm över så att vi liksom får fina kanter. Liksom det här tyget var jättefint att titta på. Men det är inte så nice för att det fransar sig så jävla mycket. Även fast jag liksom har
fixat kanterna, så fransar den sig jättemycket. Hela väggen är nålad nu, så nu ska jag bara se raksöm här. Den är färdig! Det första plagget som jag sytt. Om jag skulle ha den här på mig så hade jag ju faktiskt haft ett vitt linne under, tror jag. Jag tror typ det är det som hade varit snyggast. Så ska jag knyta alla mina band här. Så himla tråkigt att det är så dåligt ljus nu bara. Sista. Så här har vi den. Lusen. Den är helt klart väldigt sned och ring. Den är lite väl kort här bak. Kanske, alltså själva ryggsektionen skulle ha varit lite längre möjligtvis. Jag fick ju göra så här en liten fyling här framme med den här delen. Så den ser typ lite mindre ut. Men alltså ändå, första försök utan typ någon som helst kunskap. Så känner jag mig ändå ganska nöjd med den här. Här är lite bättre ljus. Ska vi se om ni kanske kan se här lite bättre. Ja, jag tror inte jag får någon bättre vinkel på det här. Oj, nu helt plötsligt bara här kom fram någon lös tråd. Jag får inte loss den. Skitsamma. Ja. Ni ser hur det ser ut. Som sagt, alltså jag är ändå ganska nöjd för att liksom så här har varit första gången jag har sytt någonting. Jag har lärt mig sjukt mycket som jag liksom kommer ta med mig. Jag vet liksom nu mer vad jag ska tänka på när jag ska sy nästa blus. Och tanken är ju, som jag sa innan, att jag ska sy en liknande sån här blus fast med jeanstyget. Och förhoppningsvis så blir den bättre. Alltså jag ska testa att ha den här på mig till vardags. Men ja, jag tror inte den typ så här kommer hålla sig så jättebra. För att den fransar sig så mycket. Jag ska gå och visa super. Min blus är färdig. Den blir jättebra ju. Titta. Ja, jättefin. Ja, den ser bra ut där bak, va? Första försöket. Ja, ska jag göra en till blusarna då? Ja. Men det var jeans. I jeans, ja. Blus i jeans. Ja. Men det var en jeansskjorta då. Nej. Hejdå. Hejdå. Vill ni höra en tråkig historia? Okej. Mitt gymmedlemskap gick ut förra veckan, eller för förra veckan. Och jag har tagit beslutet att inte förnya det. Jag har ju det här återkommande problemet med smärta. Och jag har inte kommit någonstans på den fronten. Jag vet inte vad det är, jag vet inte varför. Ja. Jag har heller liksom inget hjälpmedel för att få bort det. Och det har ju gjort att jag liksom inte kan gå till gymmet ens. För att om jag ligger i sängen och inte liksom ens kan göra något annat än att ligga där och typ gråta. Så kan jag liksom heller inte gå till gymmet. Vårt gymmedlemskap som vi har är ju liksom svindyrt. Så jag känner bara att jag vill inte gå och betala för någonting som jag eventuellt inte ens kommer att bruka. Och jag vet liksom inte hur lång tid det kommer att ta innan jag får reda på vad det här är och vad man kan göra åt det. Och ja, och som det ser ut just nu så kommer det ta väldigt lång tid. Så jättetråkigt, för att alltså så här, jag tycker inte det är kul att träna. Jag tycker inte någon träning är kul. Men det är liksom viktigt och jag får också så här lite inre ångest för att jag kommer så här tappa all muskelmassa. Och det är väldigt viktigt att ha byggt upp det innan man blir 30. För sen så går det bara ut för och man dör typ. Så det känns liksom inte så jättebra. Liksom när jag är på gymmet och tränar så styrketränar jag ju. Och det är ingenting jag kan göra här hemma. Jag har liksom inte plats till
massa utrustning i lägenheten och jag har heller inte råd att köpa såna grejer. Så det är liksom ingenting som jag kan göra hemma. Men jag känner ändå att jag behöver göra någonting för att liksom bibehålla en hälsosam livsstil. Så jag tänkte att jag ska börja med Ring Fit igen. För det är ändå ganska effektivt. Det är så här lite blandad träning. Lite kondition, lite så här lätt muskelträning. Absolut inte samma som jag liksom så här kan göra på gymmet. Men det är i alla fall bättre än inget. Jag byter bara snabbt om till lite träningskläder. Så ska jag bara plocka undan här lite. För nu har jag varit igång här och haft framme alla grejer i hela hemmet när jag har hållit på och sy. Men det här spelet som det faktiskt är faktiskt ganska nice, för man behöver inte så himla jättemycket saker för att utföra det här. Så man behöver ett Nintendo Switch. Hur fan startar man? Så. En sån här typ yogamatta är ett stort plus för att man gör olika övningar och sånt. Och det är inte så jätteskönt att göra det liksom direkt på golvet. Och sen har jag märkt att man måste ha någon form av shorts. För att när man sätter den här grejen, man sätter på benet. Om man har tyg så hamnar den ner när man springer och sånt. Och här är då spelet som jag snackar om. Ring Fit Adventure. Och man får med en sån här ring och en sån här grej som man ska sätta på benet. Jag kommer typ inte ens ihåg vilket ben det är egentligen. Vi ska säga hold L. Är detta L? Jag vet inte. Är du left? Så va? Nej, det var det inte. Fel. Nu. Den var det. Den ska i den här. Och man ska få den på left här. Right. Right. Left. Är detta left? Right. Right. Left. Är detta? Det känns som det är fel ben. Eller? Nej. Det måste vara rätta benet. Förlåt, men jag kan inte höger och vänster. Alltså man måste sätta det ganska hårt ändå för att den här jäveln vill väldigt gärna rabbla ner. Så har man den, skulle haft kortare kort. Sen den andra slider man på ringen. Och sen så är det liksom massa så här inställningar som man får göra. Typ hur stark man är och sånt här. Jag har konstiga inställningar. Mattan rör sig. Alltså jag fick göra om den ena bossen för att jag dog första gången. Alltså jag blev så arg när jag dog så jag bara, alltså jag måste göra om det här. Alltså jag gjorde om det och då klarade jag det. Och han dog. Nu ska jag ta duschen. Jag har börjat kolla på en ny serie för att Sebbe började kolla på Gossip Girl igen. Nu måste jag dra hela den här historien. Jag har aldrig sett på Gossip Girl innan. Mer än så här typ små delar från vissa avsnitt när de så här random har gått på tv för så här 100 år sedan. Men sen så var det en sommar. Första sommaren när vi precis hade flyttat hit här till Helsingborg. Då jobbade Sebbe i Älmhult över sommaren, så han så här fick upp helgkladden. Så ibland på helgen kom han hem och sen resten av tiden så bodde han hos sin mamma. Och då började han kolla på Gossip Girl. Så när han kom hem ibland så kollade han även hemma. Och då började jag också kolla. Och jag tyckte det var ganska bra. Så jag fastnade också och då blev det liksom så att jag ville också kolla. Och vi började så här kolla tillsammans. Men då hade jag inte sett det från början. Och så kollade vi ganska många avsnitt. Men så här, vi kom inte så jättelångt. Och sen så såg vi aldrig färdigt det. Alltså vi såg nog bara typ så här till säsong 2 eller någonting. Men häromdagen så sa Sebbe, han bara, jag vill nog
säga Gossip Girl igen. Och då kände jag att jag vill också säga det, jag vill säga det från början. Så vi började se på det tillsammans. Så nu har vi sett några avsnitt. Och nu har jag liksom så här fått se grejer som jag missade. Och jag typ så här fattar inte ganska mycket, för att jag så här förra gången hoppade in mitt i en säsong och fattade nada. Och jag tycker faktiskt att alltså den scenen är ganska bra. Man så här fastnar i det. Så vi kollar på det tillsammans. Det enda tråkiga. Så här, alltså jag hatar att säga det tillsammans, för att vi är så himla olika när det kommer till serietittande. För att jag är en sån här person som, om jag ser på serie så gör jag det samtidigt som jag gör någonting annat. Och liksom bara så här ha igång i bakgrunden. Men Sebbe är en sån här person som typ sätter sig i soffan och så här 100% fokuserar på en serie. Och kanske vill se två avsnitt och sen inte vill se mer. Men vi har kommit en bit i alla fall. Så får vi se hur mycket vi ser tillsammans. Det brukar sluta med att vi inte alls kollar, och sen så ser jag det på egen hand för att jag inte orkar vänta. Alltså jag har varit så dålig med hudvården. Vi har inte haft någon energi till det, så jag har så här hur många gånger som helst bara skitit i det, och min hud blev som sandpapper. Så jag försöker verkligen så här när jag har en bra dag som idag att verkligen ta hand om huden ordentligt. Jag ska bara samla ihop mina virkgrejer, för det är en sån här perfekt sysselsättning att hålla på med när man kollar på TV. Och jag behöver ju verkligen komma i fatt. Jag har en sån himla bra korg nu också när jag har lagt ner allting i denna. Så här långt hann jag komma. Jag hann virka en rosa rad och två röda. Jag ville påminna er om att jag har ett medlemskap på min kanal. En fördel är att man bland annat kan se mina vloggar en dag innan de blir publicerade för alla här på kanalen. Men det får vara allt för denna vloggen. Jag hoppas ni har tyckt om den, så ses vi nästa. Hejdå!